Då har GPX Medical presenterat på Healthcare-dagarna här på Stockholm Corporate Finance. Med mig har jag såklart vd Hanna Sjöström. Välkommen. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, men det känns jättehärligt att äntligen få träffa investerare fysiskt igen. Vi ska prata lite grann om det där också, pandemipåverkan. Men vi kan väl börja i änden med vilka har varit de viktigaste budskapen ni presenterat idag? Ja, men framförallt handlar det om att vi lämnar bakom oss ett väldigt viktigt år för GPX Medical där vi har nått väldigt stora milstolpar. Och de milstolparna jag pratar om är framförallt vår första försäljning av Neola, vår medicinteknik för kontinuerlig monitorering av lungorna. Men också starten av en stor prövarinitierad klinisk studie på nyfödda barn som just nu pågår på Irland. Just det. Den här första försäljningen, om vi börjar där, och jag gissar att det är strategiskt viktigt att få den här isbrytarförsäljningen, men också att kunna få lite feedback på produkten. Hur har den lydit? Ja, men precis som du säger så är det ju väldigt viktigt att få den där första försäljningen, men inte minst också till ett så stort och betydelsefullt sjukhus som universitetssjukhuset i Cork. Och den här studien leds ju också av en key opinion leader. Och nu har vi väldigt nära samarbete och flertalet möte under den kliniska studiens gång där vi naturligtvis har fått feedback. Och något av de sakerna som vi har lärt oss är egentligen framförallt flödet på kliniken. Där det handlar om något som liksom tog oss med lite förvåning var den oerhört tuffa städningen till exempel som produkten behöver utstå. Där vi har gjort då några förändringar för att kunna hantera det. Ja, men det blir ju nästa fråga såklart. Hur produktutvecklingen har utvecklats. Vad gör man då för att göra den mer städbar om det är stora feedbacken? Ja, vi har nu produktutvecklat Neola tillsammans med framförallt neonatalläkare men inte minst neonatalintensivvårdssköterskorna. Och sköterskorna är de som är närmast barnen och närmast produkten under tiden på en neonatal intensivvårdsklinik. Så att vi har tittat egentligen i alla delar av flödet hur man använder Neola för att säkerställa att det finns rätt längd på probkablarna så att föräldrarna också till exempel kan ha det för tidigt födda barnet på sitt bröst enligt kängurumetoden som är väl använd nu. Men också att den fungerar för rengöring till exempel av skärmen. Tycker de om att arbeta med produkten? Jag tänker mig att det är en ganska konservativ bransch så att man är van att arbeta på ett visst sätt. Har det varit lätt att få de sjuksköterskorna då att arbeta med Neola? Generellt så ser vi ett väldigt stort intresse för just icke-invasiv teknologi och kontinuerlig övervakning. Det är ingenting som sköterskorna har sett innan, så de blir väldigt positivt överraskade över att det finns och vill gärna delta i att utvärdera den här helt nya teknologin. Hur skulle du säga att intresset har varit från andra aktörer sedan ni tog er in här på universitetssjukhuset i Cork? Fördelen när det är just key opinion leaders som driver den här typen av studier är att de pratar med sina kollegor runt om i hela världen. Och neonatal intensivvårdsgruppen kan man säga som är intresserade specifikt av icke-invasiv lungmonitorering är ju en ganska liten grupp. Och därför så har det också, kan man säga, ordet om Neola har spridit sig snabbt i de här kretsarna. Bra. Vi nämnde här i början att det var trevligt att kunna få presentera fysiskt igen. Jag tycker också att det är härligt att slippa vara på länk nu när pandemin äntligen har lättat lite grann på greppet. Men det har varit två stycken ganska extrema år får man säga. Marknadsklimatet ganska skadat vad gäller investerarförtroende och allt möjligt. Börsen tog sig en smäll också såklart. Hur skulle du säga att ni har påverkats under de här två åren? Jag skulle säga så här att det har naturligtvis varit turbulenta år för alla. För vår del så har det framförallt lyfts fram vikten av intensivvården runt om i världen och det fantastiska arbete som läkarna gör och sköterskorna, men inte minst också behovet av ny teknik inom intensivvården. Så på det sättet så har pandemin bidragit till ett ökat intresse för vår lungövervakningsteknologi.
Sen så har det ju var det ju naturligtvis utmanande att notera bolaget mitt under brinnande pandemi och ett väldigt svängigt börsklimat. Men det gick ju också väldigt bra och vi blev kraftigt övertecknade. Vilket jag ska säga också är en väldigt positiv indikation på att det finns många investerare som ser värdet av vår teknologi men också intresset för bolaget som helhet. Mm. Och vi hade också en övertecknad företrädesemission under hösten. Såklart, där kan man ju alltid ta tempen lite grann på vad investerarna faktiskt tycker. Om du ska lämna oss med några sockerbitar, oss och aktieägarna då, såklart. Vad är nästa viktiga milstolpar? Vad ska vi hålla utkik för det här kommande året? Ja, vi har en väldigt spännande tid framför oss med både då tekniska verifieringsstudier men även då resultat från den kliniska studien på Irland och även fler kliniska studier som kommer här inom de närmaste 12-24 månaderna. Så att det kommer bli en väldigt spännande tid framöver. Får jag tacka dig så mycket Hanna för att du kom hit och hade tid att svara på lite frågor. Tack så mycket. Tack.